Idag har tjejerna fått höra lite mer om SBS. Vad är det? Hur fungerar det? De har fått träffa en tjej som jobbar som chef på Scania, en ung tjej som berättar om sina erfarenheter. Nu har de precis fått provköra våra lastbilar och bussar. Snart kommer vi åka upp till projektkontoret och träffa chefen Katarina Nilsson som jobbar där. För Scania är det här ett jättebra tillfälle att visa upp vårt företag, vad vi har för företagskultur, vad vi har för värderingar. Ett jättebra tillfälle att lära känna de här tjejerna lite bättre utöver det vi har läst om dem på CV:t. Vi har anställt väldigt många från KTH genom åren och de senaste åren har vi också anställt någon från FFLA varje år. Och det är inte bara vinnaren vi anställer utan det kan vara någon annan av tjejerna som passar vårt företag och vår företagskultur väldigt bra. Så det här är ett jättebra tillfälle för oss på Scania att träffa de här FFLA-tjejerna.